Ja, nu så. Hej och välkomna. Nytt pass på Svenska Deckarfestivalen i Sundsvall. Och nu har vi en stor glädje att hälsa välkommen till Mattias Edvardsson. Tack så mycket. Tack. Hej Mattias, du hör oss och vi hör dig. Hej, jag hör dig jättebra. Kul att få vara i Sundsvall ikväll. Ja, vi tycker det är jättekul att få vara på Teneriffa och få lite värme. Det är härligt. Ja, ja, jag ser att ni har palmer där också. Ja, ja. Ja, jag heter Anders Larsson och med mig på scen här har jag Tove Alstrad och Lotten Glans. Jag tänkte börja med en jättekort presentation av dig. Mattias, du är Trelleborgspojk. Född 77. Efter gymnasiet blev det litteraturvetenskap och lite annat på universitetet och så en lärarexamen. Du har varit gymnasielärare ett bra tag med svenska och psykologi som dina huvudämnen. Vilket också märks i författarskapet tycker jag. Både det här med psykologin och inte minst det här med tonåringar tycker du är en fena på. Det är svårt att skriva tonåringar, men du skriver fantastiska tonåringar, tycker jag. Men du har också varit sångare i ett punkband och jag är otroligt nyfiken på vad texterna handlade om när du skrev punk. Ja, de var ganska fyllda av sådär tonårshat och upprorisk stämning mot systemet och allt som var fel när man var 17. Lyckligtvis tror jag inte att det finns några inspelningar som någon kan få tag på. Tycker vi gräver fram dem till nästa deckarfestival. Ja, det kan vara spännande. Det är en kul genre, men du är ju också lite punkig som författare på ett sätt. Att, inte den här ilskan och vreden, men däremot så du har alltid skrivit, har jag förstått. Men det dröjde till 2012 innan du debuterade. Sen har du gett ut 9 böcker som är lite punkspretiga på något sätt. Du skriver om allt och alla genrer. Det är för barn, det är ungdom, det är vuxna, det är romaner, det är spänning och allt möjligt sådär. Varför flaxar de omkring så mycket i tillvaron? Ja, vill man vara snäll så kan man ju säga att jag är flexibel och mångsidig och sådär. Sanningen är kanske snarare att jag inte riktigt vet vad jag sysslar med. Jag har alltid bara skrivit det jag har gillat och själv velat läsa och varit nyfiken på och inte egentligen tänkt så mycket i termer av vad andra förväntar sig eller vilka olika genrer överhuvudtaget egentligen, utan jag har skrivit sånt som jag har brunnit för och sen har jag alltid varit, jag har väl alltid varit väldigt intresserad av just spänningen och försökt att ha någon slags driv och jag gillar det där med att skapa bladvändarkänsla, så att det har väl alltid funnits med även om det inte har varit kanske direkt spänningsromaner från början. Och jag tänkte alla att jag skulle skriva för barn. Alltså, det var väl med att ja, men jag fick ju själv barn också och insåg jag hur roligt det var att läsa en massa barnböcker och såg det som en utmaning att testa och skriva en barnbok. För det är ju inte alls så där enkelt som man kanske kan, en del kanske tror. Ja, men 2016 kom En nästan sann historia och det var liksom den första spänningsroman för vuxna du skrev där. Och den fick väl hyggliga recensioner. Alla dina böcker har fått hyggliga recensioner, men de har ju liksom inte dunkat till så här på allvar. Men 2018, en helt vanlig familj, då bara brakar loss någonting helt fullständigt. Vad var det som hände egentligen? Ja, säg det. Jag fick en väldigt bra agent. Nej, men det var på sätt och vis väldigt skönt tycker jag att jag hade skrivit många böcker innan dess och var ju ganska luttrad och förväntad. Jag hade ju egentligen inga större förväntningar även om det fanns folk runt om mig då som påstod att det här skulle bli större än det jag tidigare hade skrivit. Jag och Stina
Jackson gav ut våra böcker ungefär samtidigt då. Och hon, det var ju hennes, Silvervägen var ju hennes första, och jag var ju ganska glad att, att liksom jag ändå var lite rutinerad i gamet där, för att få det där första med den första boken, så det måste vara oerhört omvälvande, för att det var det ju för mig, fastän jag kände mig lite rutinerad. Allting vändes ju upp och ner. I vanliga fall så passerade ju ett boksläpp förbi, det var de närmast sörjande som glädde sig i några veckor, och nu plötsligt så blev det ju, alltså den här boken säljer ju fortfarande massor, varenda dag så tickar siffrorna på den. Ja. Jag blir nyfiken på din process, för du skiljer dig ju, jag har läst både Den nya goda grannar och den förra En helt vanlig familj, och de skiljer sig från väldigt mycket från mainstreamfåran i svenska deckarbranschen, kan man ju säga. Du har ingen polis eller en vanlig deckardramaturgi, utan man ser det bygger helt och hållet på de här, i den här nya boken, på de här grannarnas olika perspektiv och hur de liksom lever igenom det som händer. Och samtidigt så är det liksom oerhört välstrukturerat någonstans. Så jag blir bara nyfiken på, vet du från början vad som ska hända? Eller kastar du dig in i det här, det utspelar sig i sådana här fint villaområde då, där det händer obehagliga saker. Kastar du dig bara in i det här och liksom ser vad som händer? Eller vet du från början? Jag önskar väl kanske att jag visste, men jag vet. Fast jag har ju testat sådär med att strukturera och skriva synopsis och sådär, men jag blir ju bara fruktansvärt uttråkad på det. Då finns ingen anledning för mig att skriva boken. Så att jag slänger mig ut i det. Jag har, i Goda grannar så fanns den här liksom bilden av en kvinna som blir påkörd av en granne. Vad händer? Vad har hänt? Vad är det som leder fram till detta? Vad kan ligga bakom? Och sen så kastar jag mig bara ut i det, och det innebär ju väldigt mycket omskrivningar, och man kan säga att strukturen kommer ju i andra hand när man väl har skrivit sig igenom berättelsen. Det är först då som man får börja strukturera upp och titta på vad kan man liksom, vad var det egentligen som hände, och hur kan jag få det, någon slags logik i detta. För det är också en helt annan hjälte eller antihjälte, kan man säga, än vad vi är vana vid i den här genren, eller vad som är det generellt vanliga. Han är lärare, precis som du, idrottslärare, en väldigt sympatisk och kanske lite naiv och lite tafatt sådan. Känner du de här karaktärerna från början? Är de planerade, eller är det liksom, är det samma där, att du skriver fram dem, att de blir till? Ja, det är samma där. Alltså, jag har ju... Jag brukar kanske skriva ner några små meningar så där om varje karaktär, men det blir ofta så där väldigt enkla saker som hur gamla de är och sånt som egentligen är helt oväsentligt i slutändan. Och sen så lär jag känna dem längs berättelsens gång, och det är då jag också, det är det som gör att man, när man skriver på det här sättet, det kallas ju organiskt skrivande, när man skriver på det sättet så får man ju göra väldigt mycket jobb i efterhand. Så att det är väl först när jag har skrivit igenom manuset en gång som jag faktiskt vet vem det jag berättar om, och det är då jag fögar tillbaka och skriver om och fördjupa och den här karaktären och så, och utveckla den. Så att ja, det är väl inte det enklaste sättet att skriva en bok på, men varför ska man göra någonting så enkelt som möjligt? Ja. Jag hade en fundering. Jag har följt ditt, som du vet, ditt författarskap från början. Jag hade två funderingar utifrån det. Dels så är det en fråga kring din allra första bok. Nu ska vi prata om den här boken naturligtvis. Men Anders sa så här att det var först liksom där du började närma sig spänningsgenren. Och så är det ju i de här nya böckerna då. Men din allra första bok var ju faktiskt en som gränsar, kan man säga, till en slags true crime-berättelse. Helt fiktion då, men baserad på det tragiska Bobby-fallet. Och där hade jag en fråga. Liksom, hur använder du de erfarenheterna liksom, för att skriva den berättelsen in i sen när du har närmat dig mer och mer? Har du använt det på något sätt? Ja, men jag har haft ett oerhört stort intresse för just true crime och kriminologi, och läst väldigt mycket, både deckare men också fördjupat mig i massa olika rättsfall och sådär. Det är liksom
det är min nördiga hobby att sitta och läsa så här förundersökningsprotokoll och domar och sådär. Så att det var ju ingen slump att jag skrev utifrån ett verkligt fall från början, och det var inte heller någon slump att jag sedermera då fortsatte med att skriva krim, fast Tove var inne på det med att alltså jag såg det ju som att skriva en deckare så där med poliser och så, det finns så många som gör det så jäkla bra. Och vad kan jag göra? Vad kan jag tillföra som är nytt i den där genren? Och då har jag väl landat någonstans i, inte så att jag har tänkt igenom det här, men jag har väl landat någonstans i att skriva om vanliga människor och deras upplevelser i relation till brottslighet och sådär. Och det är väl också det jag tycker är intressant. Alltså när jag säger att jag fördjupar mig i rättsfall och sådär, jag är ju inte så intresserad av vad som har hänt. Jag gillar inte våld överhuvudtaget och sådär, utan det jag är intresserad av är psykologin bakom. Vad är det som leder fram till att vissa människor hamnar i såna här hemska situationer? Mm. Jag tänker, för en sak som jag tycker är genomgående i mina böcker, den här heter ju då Den senaste goda grannar, och man tänker, det fokuserar ju mycket kring dynamiken kring okända familjer. Men för mig när jag läste den så var det väldigt mycket om föräldraskap egentligen. Alla de familjerna så återkommer man till det på något sätt. Då barn, förälder. Och det är ju samma i din en helt vanlig familj, också en del av dina andra tidigare böcker. Vad är det som gör, tror du, att du hamnar i den? Eller har jag rätt? Tycker du jag har rätt? Och vad är det som gör att du hamnar där? Absolut, har du rätt. Den enkla förklaringen är väl att jag är själv småbarnsförälder, och det är ju liksom det är en så stor del av ens liv, det här med att vara förälder, och det är ju någonting som man verkligen kan problematisera och diskutera och fördjupa sig i, hur man förhåller sig till föräldraskap och hur relationerna inom en familj är ju väldigt intressanta. Och så att ja, jag håller absolut med, och skulle väl tro att det är ganska naturligt att jag utforskar såna ämnen. Nej, men jag tror att det du är inne på, Lotten, tror jag är liksom rätt. Alltså det här vildvuxna som man har sett i författarskapet är inte så vildvuxet egentligen, utan det även de här barnböckerna handlar liksom om rädslor och hitta psykologiska förklaringssätt att se på, vare sig man är ett litet rätt barn eller att man har hamnat i något konstigt rättsfall eller att man är omgiven av tre konstiga grannar. Eller man kan hitta trådar för att hänga ihop. Så det kanske inte är så superpunkigt i alla fall. Det... Punktförälder i så fall. Jag tycker precis som Lotte säger, alltså det här med föräldraskapet, alltså det är gastkramande som förälder att läsa. Alltså det finns så många, jag får nästan ont i magen, nu när jag går tillbaka in i boken när vi pratar så får jag liksom lite ont i magen av det, för att det konfronterar verkligen alltså det som man som förälder kan uppleva och skruvar till det på olika sätt och sätter verkligen ljus på det. Och jag tycker att du är också modig som spänningsförfattare, för att mycket modern krim kan börja med, inte allt men mycket, kan börja med så här spektakulärt bestialiskt mord, ofta med så här symboliskt som mördaren lämnar efter sig eller så, och så ska man lösa det. Men din bok börjar med man råkar köra på en kvinna i ett bostadsområde. Det är liksom inte så... Det är inte bäst. Det är en olycka enligt vad det ser ut, eller vad det nu är egentligen som har hänt. Det vet vi inte riktigt. Men det är liksom ganska tvärtom. Och sen börjar det från det här väldigt vardagliga. Det händer något hemskt. Och så tristas det upp så att det sakta men säkert blir mer och mer spännande till sista sidan, när det är så spännande så att man... Ja, efter att man läst klart. Det är då det är riktigt jävla spännande. Och jag tycker det är modigt. Jag tänker, kan du någon gång så här tvivla på liksom spänningsgenren? Borde jag slänga in ett mord, eller borde jag skruva till det mer? Eller vågar du, för jag har själv varit i det här. Man kan liksom ha små figurer på axeln som sitter och säger, men nu är det verkligen spännande det här. Kan du drabbas av det, eller känner du dig trygg i det här att nej, jag tar läsaren med mig dit vi går? Ja, jag skulle nog... Alltså jag tror att mina farhågor ligger nog snarare åt att alltså jag vill att det ska vara vardagligt och
jag vet, Hans Rosenfeldt sa ju att det här att en deckare spänningsroman inte är verklig, och det är den ju inte, men jag strävar ju på något sätt efter att skapa den här vardagliga känslan att det skulle kunna hända mig, det skulle kunna vara jag. Och då tänker jag att allt som blir för spektakulärt drar ju läsare, det skapar någon slags distans till läsaren, och det är inget fel i det, det finns ju massvis med fantastiska böcker med spektakulära mord, men jag tänker att i den här typen av berättelser så tror jag ju att man vinner på att det inte är särskilt spektakulärt. Ja, men du är ju mycket nära vardagen, alltså nära människorna. Det är där du befinner. Alltså du och Rosenfeldt är väl liksom i ytterkanten av spektrum lite grann. Vår tid håller på att rinna ut, men det har varit jättekul att få prata med dig. Men innan vi avslutar skulle vara, kan du säga något lite om vad du skriver på just nu? Alltså jag har fortsatt med det här med att ha olika berättarröster, och jag har ju tyckt att det är jäkligt roligt. Både i En helt vanlig familj och I Goda grannar så finns det flera jag-berättare. Jag tycker att det är ett intressant sätt att berätta en historia, och det skapar dynamik både för mig när jag skriver och förhoppningsvis för läsaren. Så att det fortsätter jag med, och sen så försöker jag nu hitta någon slags ny... Ja, men man ska, som läsare ska man ju känna igen sig. Jag vill ha det här vardagliga, den här spänningen. Men samtidigt så vill ju ingen skriva samma berättelse om och om igen. Så att någon slags ny take på det där. Och jag har faktiskt, så sent som igår så bestämdes det att den här boken ska komma till sommaren. Åh, kul! Har du bra relationer med dina grannar? Det tror jag. Jag undviker dem så gott det går. Men nu har jag befinner mig här på Teneriffa i några månader, och det är betydligt jobbigare att bo i en lägenhet som vi gör nu. Man kan ju inte riktigt smita undan på samma sätt. Så att, jag har faktiskt redan hamnat i konflikt med grannarna. Men varmt tack, Mattias. Det var otroligt kul att få prata mycket med dig. Ha det så gott på Teneriffan. Och innan vi ger dig en applåd så ska jag bara säga att vi tar en kort paus. Och sen så har vi faktiskt vårt avslutande. Och då är vi live på scen. Vi har ingen distans. Och då får Tove och Kerstin övergår från att vara moderatorer till att uppträda som författare. Men varmt tack, Mattias. Vi tackar dig med en applåd.